Du lyssnar till Gröning och Blomgren utanför, en podcast producerad av Svenska Epoch Times. Vad fan får jag för pengarna, sade en svensk industriledare. Den personen kanske har det svenska rekordet i att betala mest skatt alla kategorier, vad vet jag. Men blev ändå hudflängd över att ha ifrågasatt, bara ställt frågan, vad får vi för de här pengarna? Eftersom jag själv har erfarenhet av att bli hudflängd bara för att jag har ställt mycket befogade enkla frågor, så tyckte jag att den här måste vi bjuda in till podden. Välkommen hit, Leif Östling. Stort tack. Ja, välkommen säger jag också. Också hudflängd. Det är bra. Alltså, egentligen tänker jag så här, Leif, att den här frågan, vad fan får vi för skatterna, den är mer aktuell än någonsin. Ja, det stämmer. Ja. Och det som var kul, just när jag hade fällt det här bevingade orden, det var det att jag tänkte, hur ska det här gå? Och det var ju Sveriges Radio och TV, de hade verkligen bara kuppat sig fram till mig med mikrofon och kameraman. Jag visste ju inte ett dugg om att de skulle vara där, så jag blev lite arg. Man blir ju det. Ja. Men när jag kom ut på gatan efter att de hade kört Uppdrag granskning, det var så många. Åh, tack Leif Östling, äntligen någon som säger precis det vi tänker. Och det var festligt också ibland när jag gick in på restauranger. Då kom kökschefen ut och sa, vad vill du ha till menyn? Du som verkligen frågat, vad får vi för pengarna? Ja, men kan du fatta att det blev sån uppståndelse egentligen? Alltså, och en sån ilska, för att det var ju ändå en tid där man började titta på liksom explosioner av myndigheter. Det var ju liksom administrationen bara växte. Det var ju en befogad fråga då, tycker jag. Ja, det tyckte jag också att det var. Men vi har ju den här berömda åsiktskorridoren i Sverige. Jag har ju bott utomlands rätt många år, både i Holland och i Tyskland. Och där har man inte samma korridor. Och jag var lite ovan vid att den här korridoren hade snävat till så otroligt mycket under den här perioden som jag hade varit utanför Sverige. Men du, var det så illa? Du fick ju avgå som ordförande för Svenskt Näringsliv, men behövdes det egentligen? Ja, det blev, jag skulle fortsätta, jag var inne på min andra mandatperiod. Ja. Jag skulle köra ungefär 6-7 månader till nästa årsstämma. Och den var i maj på följande år. Och ja, det var många som tyckte till och blev en massa diskussioner. Och jag tyckte det var nog med allt det där strulet som blev. Så jag tänkte, det är ingen idé att fortsätta med det här. Låt någon annan komma igen. Och han som kom in, han skötte ju det här bra och tog det vidare. Mm. Istället för att man ska fastna i en sån här diskussion på styrelsemöten och när man har fullmäktige möten. Det är så trist. Ja, och Socialdemokraterna var ju arga. Ja, det är klart de är arga, men det är ju lite konstigt det där att de är arga. Vad får vi för pengarna? För jag är ju uppvuxen i en socialdemokratisk familj på min fars sida. Min mor, hon kommer från en äkta högerfamilj, så det var mycket härliga diskussioner med matbordet hemma. Men du hade väl lite SSU-böjelser i din ungdom också, va? Ja, jag höll på med det, och när jag gick på gymnasiet, läroverket i Luleå, så höll jag på där. Och jag hade en farbror som, han var kommunalråd, och han var ute i pressen vid något tillfälle här, och det var Norrskensflamman som var så förbannad på honom. Och det var ju Vänsterpartiet. Därför att när han delade ut socialbidrag, på den tiden gjorde man ju det kontant. Det fanns ju inga bankkonton, ingenting på 50- och 60-talet. Man gjorde det kontant. Och då sa han, det är bara hustrun i familjen som är välkommen och hämta pengarna. Och då hade de intervjuat honom och frågat, men hur kan det vara det? Är inte mannen? Nej. Risken är för stor att de tar pengarna och går till bolaget och köper brännvin.
Det finns tydligen en tradition av att säga obekväma sanningar i den östlingska ätten, märker jag. Ja, vi har varit ganska rätt fram, men jag menar, fakta är fakta och sanning är sanning. Det var ju som man sa, min farbror. Men du, den här frågan, vad fan får vi för skatten, den har du gjort mycket av, eller hur? Nu har du en kommission för skattenytta. Jo, och det var, vi satt några och pratade om det här och jag skrev en artikel om svenska sjukvården tillsammans med Björn Rosengren, tidigare då industriminister och näringsminister. Jag har ju bott i Holland och jag tycker det är så konstigt när jag kommer tillbaka hit att man får vänta och vänta och man åker på öppenvårdsmottagningar, det händer ingenting. Och jag vet ju hur det var på Scania, vi var ju så fed up under tiden jag var där på 90-talet och första 10 åren på 2000-talet. Och vi satte upp en egen hälsocentral, Scania Hälsan. Därför att våra anställda var helt förtvivlade över hur lång tid de fick sitta och vänta. 1 dygn, 2 dygn. Och jag pratade med en läkare, en företagsläkare som vi har, en väldigt kunnig och entreprenördriven. Hon sa, ja men jag kan sätta upp en hälsocentral här. Ja, vad kostar det? Ja, en 30-40 miljoner om året. Men hittar du läkare och sjuksköterskor? Och, ja, men det är inga problem, sa hon efter några veckor. De vill inget annat än att lämna det offentliga och komma till ett privat företag som Scania och jobba där. Och då satte vi upp det här och började köra det hela. Det var i slutet på 90-talet. Och blev väldigt populärt och vi tog dem med alla familjer och det var ju många invandrarfamiljer. Och där hittade vi också bland invandrarna i Södertälje de som var sjukvårdsutbildade och kunde arabiska, finska, spanska. Så behövde ju ingen tolkhjälp och sådant. Och inte behövde man ta barnen med sig heller när man hade problem. Och körde igång det där. Och det visade sig att efter 4-5 år, då hade vi fått ner sjuktalen från ungefär 12-13% till 6%. Det är ju fantastiskt. Och det är väldigt mycket. Och den besparingen, det var ungefär på lönekontot närmare 300 miljoner spänn om året. Så det var mellan 250-300. Så när de då frågade här hur mycket betalar jag, det kostade väl 40-45. Och då ringde ett landstingsråd till mig från Stockholm. Landstingregion heter nu för tiden. Och var urförbannad på mig 2005. Och sa, ni måste stänga den där Scania Hälsan. Hur kan ni hålla på med det här? Ni förstör ju hela beläggningen på alla våra öppenvårdsmottagningar i södra Stockholm. De har ju alldeles för lite folk som kommer dit. Och det har ju också att göra med ersättningssystemet. Ja. För de skrevs inte på de där hälsocentralerna utan de höll på med Scania Hälsan. Och jag sa, what's the problem, sa jag åt henne. Vi betalar ju det här helt och hållet. Vi får ju inte en spänn ifrån regionen för det här. Det här är ju en löneförmån som vi har på Scania. Och för de anställdas familjer också. Ja, men hur kan jag råd med det här? Ja, så det kostar väl en 40-45 miljoner om året att köra det här. Jaha. Men det är ju mycket pengar. Ja, sa jag, men vi har fått ner sjuktalen. Och det betyder att vi har sparat 250-300 miljoner kronor om året genom att få ner de här sjuktalen från 11-12% till 6%. Och det blev alldeles tyst i telefon. Så där kan man inte räkna, sa hon. Det är ju helt åt helsike. Tänk på alla andra människor som jobbar i öppenvården i södra Stockholm och har alldeles för lite att göra. Mm. Jaha, så ja, det är inte mitt problem. Nej. Det är ditt problem. Men så är det ju. Så är det ju hela tiden, eller hur? Ja, det är så hela tiden. Ja. Och tittar man nu när vi satte igång den här kommissionen, det här var ju en bit som jag hade i huvudet, förutom det här med vad fan får vi för pengarna. Vi gjorde en undersökning här, jag skrev en debattartikel med Björn Rosengren, och det var för någonstans 2015, där vi skrev om vården i Sverige.
Och antalet patienter som en svensk läkare möter per år. Och jag hade ju siffror från Holland, vi tog reda på också från Tyskland och Schweiz. Och vi hade då ungefär samma täthet, antal läkare per 1000 invånare i Sverige som i de här länderna, och sjuksköterskor ungefär samma antal. Det var bara det att en svensk läkare träffade ungefär mellan 650-700 patienter per år, jämfört med en tysk och holländsk och schweizisk som låg på mellan 2000-2400 patienter per år. Och då konstaterade vi att här är ett stort systemfel. Och det har inte förändrats. Utan det enda man gör i sjukvården, det är ju vi behöver mer pengar för att vi ska kunna anställa folk. Samtidigt har man ju en vansinnigt hög personalomsättning. Människor, yngre människor, de kommer igen, de står ju inte ut och jobbar inom vården, läkare och sjuksköterskor. Men kanske en 3-5 månader och så drar de iväg, personalomsättningen 30-40%. Och när man har så hög personalomsättning, då tyder det bara på att man har ett dåligt ledarskap, en dålig organisation. Man tar inte väl hand om de medarbetare man har. Man har inte respekt för medarbetarna och medarbetarnas kunskap. Utan då får ju dessutom göra en massa grejer. Läkare, det har jag hört, det är ungefär en tredjedel av tiden man ägnar åt patienter. 2/3 ägnar man åt IT-system som inte fungerar och skickar rapporter upp till ett antal administratörer och strateger på hög nivå som inte har ett enda förstånd, kunskap, erfarenhet av att jobba så att säga, ute i verkligheten, i verksamheten. Det här är ju ett problem som flera såg egentligen redan på 60- och 70-talet. Jag tänker på Ingemar Ståhl. Alltså just det här att man bara anställer och anställer. Och att det blir precis som politiken. Man ska röstmaximera och man ska maximera antalet tjänstemän också i organisationen. Och vi har varit inne på det på väldigt, egentligen flera poddar vi har haft. Att vi har ju ett stort problem med den statliga organisationen i Sverige. Inte bara med myndigheter, med samverkan, med... Ja, alltså man börjar fundera på hur ska det gå för det här landet. Ja, jag kan ju säga det att vi har ju det högsta skattetrycket i OECD. Vi ligger på närmare 50%, 48-49. Genomsnittet ligger på 40. Och sjukvården jag har träffat i Holland eller i Tyskland, och jag har pratat med mina goda vänner som jag har nere i Schweiz och Österrike, den fungerar bra. Och de har inte det här systemfelet, och det hjälper inte att lösa problem som politikerna gör. Mer pengar, mer pengar, mer pengar. De står ju bara och skriker efter mer pengar. Men det är ju inte det som är problemet. Problemet är en dålig organisation som inte funkar, ett dåligt ledarskap. Och vi hade ju det här i svensk industri när jag kom tillbaka från Nederländerna i slutet på 80-talet. Då låg vi på personalomsättningar ute i produktionen på 25-30%, och unga människor, alltså i åldern upp till 30, där var vi uppe över 50%. Vi konstaterade bara att vi måste göra någonting med ledarskapet. Mm. Och då började vi med det här Lean Production, Toyotas modell, och modell för hur man organiserar produktion, arbetsuppgifter i flöden, och egentligen tre ledord som vi fick med. Kunden kommer alltid först. I det här fallet är det medborgaren ska alltid komma först. Inte politikens omval nästa valtillfälle. Och sedan respekt för människorna som jobbar i ett system. Man måste ju ta vara på all kunskapen som finns där. Motivationen. Utveckla kunskapen till nästa steg och nästa steg. Och har man då en hög personalomsättning så får man ju aldrig någon kunskapsnivå i en organisation. Det såg vi ju under 80-talet, det var ju fruktansvärt i industrin. Så vi har ju haft exakt samma problem. Men vi är ju konkurrensutsatt. Vi kan ju inte gå till skattebetalare eller kunderna och säga att ni får betala mer för våra produkter. För vi har andra konkurrenter som vi möter. Och vi vet att vi får inte ut mer pengar för produkterna. Alltså måste vi göra någonting med organisationen. Jobba igenom den. Och sen fokus på kunder.
Här får jag lust att bryta in lite grann. För en massa år sedan när jag skulle sitta i en aktiebolagsstyrelse första gången, då gick jag och skaffade en bok om hur man beter sig, ambitiös som jag var. Och i förordet skrev författaren då, fast lite mer diplomatiskt uttryckt, att egentligen behöver du inte läsa den här boken, du behöver bara veta en sak. Och det är att du måste sätta företagets intressen främst i alla lägen. Du kan inte sitta där och företräda ett partsintresse, ha en egen agenda och sånt. Det blir alltid fel. Du måste varje gång fundera vad det är bäst för företaget. Och när jag hade lagt undan boken på nattygsbordet, då konstaterade jag att ja, och det här gör att politiska företag funkar inte. Därför att politiken har en annan logik. En politiker måste jobba på det egna återvalet. Den politiska agendan måste komma före. En politiker kan inte sätta ett företag framför politiken. Och sen dess är jag svuren fiende då till politiska företag. Och jag tycker att det du beskriver när du säger att vi insåg vi måste sätta kunden främst. Ja, men har en politikerledd landstingsorganisation, de måste sätta politiken före kunden, före medborgaren. Här har vi ett problem som jag ser det. Jag kan bara instämma, vi har ett jättestort problem i det här. Och det var ju det problemet vi hade under 70-80-talet inom näringslivet också, framförallt i de stora byråkratiska affärsorganisationerna. Det var liksom den egna organisationens och ledningens egna intressen. Det var högsta prioritet. När vi gick in på den här nya modellen och Scania Production System som vi utvecklade då, den har vi tagit från Toyota. Jag fick möjlighet att komma väldigt nära dem, för jag sålde ett bolag, BT Industrier i Mjölby, till Toyota Material Handling. Och 2000 så kom jag då att träffa en gammal förgrundsfigur från familjen Toyota. Han heter Eiji Toyoda. Han var då 86 år gammal. Och respektfull som han är för människor med i den åldern som har gjort väldigt mycket, han var fortfarande aktiv. Och jag frågade honom, ja men hur har det varit, när början är? Ja, min pappa skickade mig in med i företaget 1954. Då gjorde vi 40 000 bilar. Och allting var bara skit, det var så dålig kvalitet. Och jag insåg att vi måste göra någonting åt det här. Så vi började då att jobba med kvalitet och med en systematisk kvalitetssökning efter fel och så. Med de här amerikanska metoderna som en professor Deming i LA har utvecklat. Och sen så knöck vi idéerna från Henry Ford när det gällde löpande bandet. Och det kan man göra i Japan. Man kan ta alla idéer som man bara... Och det bästa sättet att hedra upphovsmannen är att göra idéerna bättre. Så resonerar vi. Och jag kollade när jag kom hem. Jo, 1954, då gjorde Volvo 65 000 bilar. Toyota 40. År 2000 när jag pratade med honom, han sa, jag är ganska nöjd, vi är nu över 6 miljoner bilar. Och då gjorde Volvo ungefär 600 000 bilar. Så det var ju en enorm skillnad i utveckling. Och då frågade jag honom, vad är det som har hållit er vaken hela tiden? Jag älskar problem och lösa problem. Och lösa dem med mina medarbetare. Så vi gör det i ett team hela tiden. Och han sa, kom ihåg, ni är en ung man och jag kunde inte säga något annat när jag pratade med honom. Att vi har tre ledord. Kunden kommer alltid först. Personalen ska man värna om maximalt och utveckla sina medarbetare hela tiden, hela tiden. För det är att utveckla kunskap hos medarbetarna och det är det som ger lojalitet. Och de här två bitarna, det är det som bygger kvalitet. Det hade vi inte 1954 när jag steg in i företaget. Det tog oss nästan 20 år, sa han, att utveckla det här systemet. Men det blev framgångsrikt. Häftigt. Jag tänker ibland att
det kanske inte vore så dumt om vi hade privata entreprenörer, personer med din inställning till själva utförandet inom vården. Men gör vi på det viset så behöver vi en beställarorganisation som kan beställa rätt saker. Och jag vet att du har varit inne på det också, att vi har problem inom svensk vård med att vi är dåliga på att upphandla och beställa. Ja, det är så att generellt är vi väldigt dåliga inom den offentliga sidan när det gäller kommersiella aktiviteter. Och det lärde jag mig från Saab-Scania-tiden när vi sålde lastbilar och flygplan och annan försvarsutrustning till försvaret. Försvarets materielverk kom alltid till oss i oktober eller i november och sa: ja, vi har så här många miljoner över i budgeten. Nu vill vi beställa någonting så vi fyller ut budgetutrymmet. Annars så skär de budgeten nästa år. Det där har jag hört många gånger. Ja, men det var så. Varje år kom det tillbaka. Och vi satt ju bara och väntade på, ja, vad är det för någonting? Hur många miljoner får vi i år i beställningar för de ska fylla upp budgeten? Så det är ju ingen kommersiell approach överhuvudtaget. Och jag vet, Irene Svenonius som var för Region Stockholm, hon ringde mig när pandemin startade och sa: kan ni hjälpa oss med skyddsutrustning? Har ni sånt på Scania? Ja, så jag ska ringa och höra och prata med Anders Williamson som var inköpschef i USA. Vi har mycket sånt, för vi måste ha det efter produktionslinjerna. Linerna, vi kan ju inte tillåta att folk smittar ner varandra, för då har vi inga människor kvar i produktionen. Så vi är ju väldigt beroende av att ha skyddsutrustningen. Så vi kan nog hjälpa till. Och de åkte upp då på regionen och han ringde till mig efter en vecka, Anders, och sa: ja, sa han, det här var en helt ny värld. Och det första vi frågade efter, som man alltid frågar efter, vad har ni för specifikation, teknisk specifikation på munskydd och på visir? Vadå? Vi köper det som finns på marknaden. Ja, men ni måste ju ändå veta att det håller tätt på rätt sätt så ni inte smittar. Ja, nej, det hade de inte. Men de sa: eftersom ni nu har det här så kan vi ju ta era grejer. Inga problem, sa han. Och sedan så kom han då till, alltså, hur mycket förbrukar ni? För det är ju någonting vi har allt inom företagen. Vi registrerar precis hur mycket som förbrukas av artiklar hela tiden, hela tiden. Så vi kan lägga nya order när vi ser att nu har vi snart tomt där. Fanns ingenting. Så han fick skicka in 30 personer som började registrera på de olika sjukvårdsenheterna inom Region Stockholm vad förbrukningen var utav munskydd och visir. Han sa bara: jag trodde inte att det kunde fungera på det här sättet. Och sen kom han till mig och sa: du Leif, Region Stockholm köper in för 84 miljarder spänn om året. Vi köper för 60 på Scania. Nu är ju vi spridda över hela världen. Men jag har 400 inköpare och några jurister för att göra det här jobbet, det kommersiella jobbet. Vet du hur mycket de har på Region Stockholm? Nej, sa jag. Jag tippade på några hundra. Nej, sa han. Det är 20 advokater eller jurister och 40 inköpare som ska köpa då för 84 miljarder per år. Och sedan så jämförde vi priset på de här munskydden. Ja, det visade sig att de betalade 44 spänn för ett munskydd. Scania betalade för exakt samma munskydd 28 spänn. Det är ju rätt mycket pengar. Det är mycket pengar. Och ungefär samma skillnad var det på visiren. Och det är det här, eftersom man inte jobbar kommersiellt. Vi har gjort undersökningar och pratat i kommissionen här. Man köper inom kommuner, landsting och stat. Man köper in för ungefär 800 miljarder kronor om året. Och skulle man göra det här på ett professionellt sätt så är det lätt att spara åtminstone 100 miljarder. Kanske på 200 miljarder. För lyssnarna kan vi säga 800 miljarder, det är ungefär halva Sveriges statsbudget vi pratar om. Det är sådana belopp man handlar upp här.
Ja, man kan ju säga det att om vi skulle använda skattepengarna bättre. Vi har alltså 2500 spänn som går in. Och då har vi 50% skattetryck. Skulle vi gå ner till 40 spänn, då skulle vi ha ungefär en besparing på 500 miljarder. Då skulle vi klara oss med 2000 miljarder istället för 2500 miljarder. Ja, det är ju enormt. Så mycket. Och det är ju det som vi tycker då, det här med nyttan för skattepengarna. Sen kan man då konstatera att det finns ju så många andra områden som vi har sett här. Till exempel sjukförsäkring, där man ju inte har koll på individer som tar ut försäkringsbelopp. Allt detta, finns de i Sverige eller är de en försvarsminister i Irak som tar ut, vilket har hänt, ja. Eller på några andra ställen. Och där har vi någonstans åtminstone 18-20 miljarder om året som försvinner, som inte skulle behöva betalas ut, därför att de är inte berättigade, de som får det här, att få de här pengarna. Men finns det någonting man kan göra åt det? Alltså, för det här är ju någonting som är genomgående egentligen inom den offentliga sektorn. Ja, det är det. Vi har ju tittat också väldigt mycket på skolan. Ja, det är ju ett intressant område. Man kan ju säga när det gäller sjukvården, det bästa sjukhuset, mest effektiva vi har, det är Capio. De ligger på ungefär knappt 90% av genomsnittskostnaden för sjukhus i Sverige. Och dessutom så tjänar de en del pengar på det. Och de har alltså, de får väldigt höga betyg hos medborgarna, de som kommer dit. De jobbar på ett annat sätt då? Alltså. De jobbar på ett helt annat sätt. De jobbar väldigt kundnära. Jag har också haft kontakt och blir kontaktad av de inom vårdsektorn som jobbar privat med till exempel knäoperationer, höftoperationer. De är helt specialiserade på det. Och de får inte speciellt bra ersättning, men man kör efter en löpande bandprincip och man har en väldigt tät kundkontakt. Och de är inte överbetalda, tvärtom. Men de är bra specialister och de är väldigt dedikerade. Och jag sa, är ni nöjd med, vad tjänar ni nu? Ja, men vi tycker det är ganska bra. Vi ligger på en rörelsemarginal på 30%. Så man kan ju säga det, att det bästa man skulle kunna göra här för att få upp professionalismen, det är privatisera allt vad som går ut av vård, skola, omsorg. Och naturligtvis ha en bra kontroll på det hela. För att på det sättet skulle man också kunna anställa folk. För om man nu tittar på väldigt mycket, framförallt inom äldrevården men även sjukvården, de har ju enormt mycket folk som går in på bemanningsföretag och kommer därifrån. Det är ju uppåt 30-40% som kommer därifrån. Och de tjänar nästan dubbelt så mycket som en sjuksköterska gör, till exempel. Och varför kan man ha det på det sättet? Jo, det är så få som vill jobba inom den offentliga vården. Så man är helt enkelt tvungen. Och då får man betala bra med pengar till bemanningsföretag för att få in det här. Och de som går till bemanningsföretagen och säger, ja, det är så bra, då kan vi jobba 2-3 dagar i veckan. För vi står inte ut med den här organisationen som chefskapet är att jobba mer än 2-3 dagar i veckan. För jobbar vi med, då sliter vi ut oss. Det ser man ju på flykten från vården också, liksom barnmorskor till exempel. Men jag tänker så här, att det här är ju Sverige. Och nu säger du att vi ska kunna privatisera allt. Hur tror du det tas emot? Alltså, ja. Ja, men det är ju det här, det är klart det här är svårt. Och det finns ju en väldigt stark socialistisk tradition i Sverige. Där som ju då socialdemokrat, men även delar av vad vi kallar borgerligheten, liberaler och centerpartister ligger ju nära där, för att inte tala om vänsterpartiet. Men det är bara att konstatera, alla socialistiska och kommunistiska länder i världen har gått åt helvete.
de är nog så förskräckligt dåliga. Det är bara att åka till Kuba och se vilken förfärligt armod som finns där. Alltså, vi behöver en fri marknadsekonomi. Vi behöver konkurrens för att få ut kreativitet och motivation och kunna anpassa oss till olika arbetssituationer. Vi kan inte hålla på det. Marx och Engels, vad fan, det är ju 150 år gamla teorier. Vi lever för 17 i ett IT-samhälle med sociala medier. Vi snackar ju hela tiden med varandra. Vi fotar ju allt vad som händer. Det brukar jag säga till de här LO-killarna och cheferna där som säger, ja men vi har ju Saltsjöbadsavtalen. Ja, så brukar jag säga, det är väl bra, men det speglar ju arbetsmarknaden på 30-talet. Nu är ju väldigt många som är self-employed. De har sina små företag, man jobbar in på det. Ja, då får jag svar. Det är det största helvete vi har. Men man kan ju inte gå emot en sån här stark utveckling. Och det är det som politiken och allmänheten i Sverige måste fatta. För där har jag sett en annan tradition i till exempel Holland, i Belgien, även i Norge. De är mycket mer kommersiella. De har inte fastnat i det här. Även finländarna har inte fastnat i det. Vi sitter för mycket fast i de här gamla strukturerna. Vi sitter väldigt fast. Det har vi varit inne på mycket, Jan, eller hur? Jajamän. Och just det här också att man... Jag tänker, för du jobbar ju med myndigheter också. Det är liksom ditt senaste utspel, kan man väl säga. Att så fort man ska göra någonting så sätter man till en utredning och alla utredningar slutar i att man gör en ny myndighet. Ja, och vet du hur jag tolkar det? Nej. Jo, då ser man, här skriks det, här finns det ett problem. Man vill inte fronta upp och ta i det problemet. Utan då gör man en myndighet som ska fixa det där problemet som man själv som politiker typ slipper ta ansvar för det. Det här är ju politikernas feghet. Det är ju en enorm feghet som finns där. Att verkligen ta ordentligt i de här stora problemen vi har. Skjutningar och annat. Ja, men vi har ju pratat om det, jag vet inte hur länge. Och det är så svårt att göra något. Det här är ju, jag håller helt med dig alltså. Och just det här också, om man måste bara få rulla in lite på demokratin. Alltså, dels att ta ansvar, men det är ju helt omöjligt att ställa någon till ansvar också. Ja, vi har ju tagit bort det, faktiskt. Det finns ju i demokratin, men vi har ju på tjänstemannasidan, tjänstemannansvaret är ju borttaget. Vi har ju ett stort ansvar i det privata näringslivet. Om man inte gör rätt saker, inte presterar och om man lurar ett företag, ja, då åker man ut därifrån. Så är det ju. Och jag menar, det ansvarstagandet måste också finnas här. Sen har vi en annan sak och det är ju att hela systemet är ju så flummigt, det är ju så lurigt. Om man tittar, jag tittar på SKRs statistik, de har ett stort statistiksystem som heter Colada. Och där har jag då tittat på kostnadsbilden för kommuner, titta till exempel skolgång, vård, omsorg. Och när jag ser då och punktat in, vad befinner man sig på en X- och Y-axel? Vad presterar man och hur mycket kostar det? Ja, det är ungefär, jag är en gammal jägare, det är ungefär som en hagelsvärm på ett papper. Det finns ingen korrelation. Och där har vi en annan sak. Och det är att det finns inget standardsystem i Sverige hur man kommuner och landsting eller regioner ska bokföra sina kostnader, strukturera sina kostnader och även sina tillgångsvärden. Det finns inte. Tillgångsvärdena, det är som vi kallar balansräkning, det tar man bara till historiskt värde. Som ett gott exempel, det är Sveriges Radio och TV, hela deras område där ute på Djurgården. Det är upptaget till 500 miljoner spänn. Om man gör en värdering av hela det området så har det ett marknadsvärde idag någonstans på 10-12 miljarder spänn. Ja. Och så är det också med hyresfastigheter och annat. Sen privatiserar man det hela för att få pengar, men det är klart de som går in i den här sektorn, de gör ju också väldigt goda affärer.
Därför värdena är så otroligt långt nedskrivna. Och sen är det ju med bokföring utav utgifter. Bokför man på samma sätt när man ser en hagelsvärm på ett vitt papper? Jag tror inte det. Jag tror att vi behöver en standardiserad redovisning. Kostnadsredovisning. Det har danskarna infört. Alla kommuner, 96 kommuner i Danmark, har ett enda redovisningssystem och professionella revisorer och inte så kallade folkvalda lekmannarevisorer. Vad blir det? Det blir ju ingen koll. Men du, varför har man så, de så lågt nedskrivna? Varför skriver man ner? Varför tar man inte dessa rätta värden? Jaha, mycket bra fråga. Vi har ställt en fråga. Man har gjort en del av det med de gamla televerken. När man privatiserade Telia. En liten del har man tagit ut av de här. Men det finns så mycket mer att göra i det. Sen har vi ju alla vatten- och avloppssystem som är till historiska värden. Ta alla järnvägar vi har i historiska värden, ja, då är det ju inte lönt att underhålla dem så mycket för att de har ju så lågt värde. Och så får det gå till de packar ihop. En strategi då, med andra ord? Eller? Ja, jag eller vet inte om det är strategi, men alltså, det har så lågt värde. Ja. Och någonting som har ett värde 100 och så ska man reparera och underhålla det där man får lägga ner 200 eller 300. Jag tror, det är ett svårt beslut. Lotta, jag tror att du överdriver det strategiska tänkandet. Jag brukar säga att minst 99% av alla gånger när du tror att det är en konspiration så är det bara inkompetens det handlar om. Och jag tror det är samma sak här också. Jag tror inte det är någon som har tänkt ut att på det här viset slipper vi underhålla, utan det är helt enkelt så obegåvat så att man har inte haft vett att sätta riktiga bedömningar av värdet. Ja, det är precis som du säger. Därför att det är ju det här som gör att du får ett felaktigt beteende. Ungefär som när jag berättade om den här försvarsbudgeten som man har för försvarsmateriel. Det gäller liksom att fylla upp hela budgetutrymmet som man har. För annars är det någon som skär det nästa år. Och det är ju likadant med mycket av infrastrukturen vi har. Ja, så länge det funkar, varför ska man då hålla på och lägga pengar på det? Varför ska man göra? Man har inga incitament. Incitamentet kommer när det klappar ihop. För då måste man göra någonting. Och det är ju precis det här som när det gäller vården och den stora personalomsättningen. Ja, vi har för lite folk, vi har för lite folk. Vi har inte tillräckligt med medel för att hålla igång järnvägen och alltihopa. Och det beror ju på att man inte har jobbat med strukturerna och systemen. För det har inte funnits några incitament för att göra det. Så incitamentstrukturen, den är helt fel. Där har vi ett exempel som vi har haft i en annan diskussion i den här podden. Vi tror alla i Sverige att vi har brist på barnmorskor. Men om varje barnmorska förlöser 2 barn i månaden, så då klarar vi av alla barn som föds i Sverige. Så uppenbarligen gör barnmorskorna någonting annat än att hjälpa till med barnafödslar på jobbet. Ja, jag kan säga det att här i Stockholm så är det ungefär 1 barn per barnmorska och år. Och vad de egentligen gör i övrigt, ja, de är ute i organisationen med en massa andra uppgifter. Ja, men så är det ju överallt i skolan och läkare överallt. Finns inte man fokus. Får inte syssla med det man är till för. Nej, det finns inte fokus på det hela. Utan det, och jag vet, jag pratar med en gammal god vän, Göran Jonsson, när han var ordförande för IF Metall. Han gjorde en utredning om problemen med vården här under pandemin. Och jag läste igenom den och mycket intressant. Vi har kontakt med varandra om just den här offentliga sidan. Och han är djupt bekymrad, för han säger att det finns inget ledarskap. Det finns ingen struktur. Om jag jämför, och nu är jag ändå facklig företrädare, om jag jämför med näringslivet där man har klara strukturer, klara ansvarsområden och där vi nu de senaste 25-30 åren har jobbat verkligen
så mycket med konceptet. Hur ska vi jobba ihop och utveckla organisationer, alla anställda, för att göra det bästa för våra kunder? Alltså, finns ingenting utav det. Hur kommer vi dit då? Ja, det är väl vad vi håller på och tittar på här. Och det är därför vi gräver i fakta. För vi sa här, låt oss gräva upp så mycket fakta som möjligt för att tala om hur verkligheten ser ut. Sen kommer vi nästa stora bit, kommunikation utav de här fakta. På ett sätt så medborgare och opinionsbildare förstår vad det är frågan om. Och den här åsiktskorridoren som vi har, att vi måste vidga den. Den är för alltså, smal. Den är hemsk. Den är hemsk. Och just det där att så fort någon säger något fel så blir man stämplad och blir man utskickad i kylan. Och det är politiker som har lett det här. Det tycker jag är det mest allvarliga. Att de står där i riksdagens talarstolar och pekar ut vilka människor som de anser tycker fel och säger fel. Det är lite obehagligt. Ja, det är väldigt obehagligt. Och så kommer jag inte ihåg att politiken var när jag växte upp. Absolut inte. Men tyvärr är det ju som så att vara politiker idag, det har blivit ett jobb. Mm. Och det är ett yrke. Men det är ett yrke som inte alls med yrkeskunskap för de allra flesta. Det finns ingen förankring i medborgarnas dagliga verklighet. Inte alls. Och dessutom har de förlorat de flesta av sina medlemmar, gäller alla partier. Och sen har de fokus på väljare, och då är det de väljare som de då anser att de kan få mest röster ifrån. Så att, och sen har de alla de här politiskt anställda som liksom inte har några mandat i grundlag eller demokratin, som gör politik. Och det här är ju, alltså jag är väldigt orolig för demokratin faktiskt, hur det, ja, vad det ska bli. Ja, sen finns det ju en annan bit i det här, vi har tittat på det, och jag har en kusin. De flyttade till Uppsala och hans fru har varit aktiv inom Liberalerna uppe i Umeå. Mm. Och hon ringde till mig och sa, Leif, bra att du gör det här med skattenytta och kommissionen. Jag blev så chockad när jag kom till Uppsala. Uppsala kommun har 62 kommunikatörer. Ja, det är inte klokt. Det är ju vi som politiker som ska kommunicera. Vi ska ju inte ha kommunikatörer som kommunicerar åt oss. Men de bestämmer allt över politiken idag. De bestämmer vilka du ska prata med, hur länge du ska vara där och vem du ska möta. Och dessutom vad du ska säga. Ja, det här är ju ett stort strukturellt problem vi har. Ett jätteproblem. Ja, och där var det alldeles tyst i rummet. Vi var överens. Ja, och vi var väl kanske lite chockade själva också över hur verkligheten ser ut. Ja, ju mer man gräver desto mer chockad blir man faktiskt. Ja, jag tror att det finns en annan bit. Du har varit inne på det. Och det är att det här är farligt för demokratin. Det är jättefarligt. Det är därför vi får de här ganska extrema högerrörelserna som växer fram. Och jag vet ju från Södertälje, när jag pratar med folk där, det är ju en invandratät stad med invandrare från många olika ställen i världen. Och när jag pratar med en del då som kommer ifrån mer arabvärlden, men även andra säger, ja, när vi kom hit till Sverige, då röstade vi S. Det var så bra. Men sen har det spårat ur. Så nu har vi lagt till bokstaven D. Så nu blir det SD som vi röstar på. Och det är klart, de fyller ju då SD en uppgift i att inte ligga i åsiktskorridoren. Men det är ju populistiska åsikter som de för fram. Och kanske inte alltid så väl faktabaserade. Mm. Historien har väl visat vid mer än ett tillfälle att vårdar man inte demokratin, då får man ytterlighetsrörelser istället som utmanar det hela. Så det är en liten hemläxa åt oss alla. Vårda demokratin, och i det ingår ett friskt och frodigt samtal där många åsikter kan komma fram. Försöker man begränsa vad som kan sägas i det offentliga rummet, det man skadar mest är inte ytterlighetsrörelserna. De göder man. Man skadar, absolut, den demokrati som man säger sig vilja värna. Konsensus mellan de här partierna som vi har haft, det är farligt.
Ja, det är ju det. Mm. Det är ju bara att titta på ett antal beslut. Vi sitter nu med energisidan. Absolut. Där då sossarna för att sitta i regeringsställning gick med på Miljöpartiet. Jag var med i den här energiöverenskommelsen 2017 och förhandlade fram den. När Ibrahim Baylan, han var ju näringsminister då. Och Anna Kinberg Batra var också med i det här. Och vi konstaterade, Anna och jag, vi möttes här för ett tag sedan och sa vilken tur att vi fick den där energiöverenskommelsen. Annars hade alla kärnkraftverk varit stängda idag. Vi lyckades i alla fall rädda 6 stycken. Ja, men det är sant. Och tänk, fungerande kärnkraftverk. Ja, man la ner någonstans ett värde på en 300-400 miljarder spänn. Och om vi då tittar också på priserna, vad man nu betalar, överpriser. Det är ju närmare 100 miljarder som betalas varje år nu utav medborgarna. Så för varje år som går så är det ytterligare 100 miljarder plus de där 300-400 miljarderna. Det är fruktansvärt mycket pengar. Bara för politisk populism och kunna sitta i regeringsställning. Absolut, jag håller med. Det är farligt när makten blir viktigare än politiken. Ja, visst är det. Mm. Maktberusning. Ja. Det där kändes som en punkt att stoppa vid. Jag känner väl att vi blir tvungna att ta hit Leif någon gång till här om ett par år eller så och se hur verkligen utvecklar sig. Jag hade faktiskt en hel drös frågor om vad er kommission har kommit fram till, men de får jag lov att spara till ytterligare tillfällen. Ja, jag kommer gärna tillbaka. Vi har en stor uppgift. Ja, Leif. Förlåt mig mamma, men jag citerar bara Leif Östling. Vad fan får vi för pengarna? Den frågan kommer vi att fortsätta ställa i den här podden. Tack Leif för att du kom. Tack ska ni ha.